Tjenare allesammans och hjärtligt välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi göra någonting som det är många av er som har frågat om oss på Instagram. Och det är nämligen, vi ska titta på hur man räknar ut avkastningen på en fastighet. Jag sitter här nu framför mig med min dator. Så jag tänkte att det vi ska göra är att vi ska hitta en fastighet som ser intressant ut, och sen så ska vi använda oss av den här fastighetskalkylen som vi har på vår hemsida chronoguys.se. Och för alla er som är nya på kanalen vill jag bara passa på att hälsa er varmt välkomna. Vi är en kanal som framförallt sysslar med klockor, men vi kör även såna här fastighetsinvesteringsvideos, även andra typer av investeringar och sen lite självförbättring på sidan om. Så sjukt kul att du är här. Så som sagt, det första vi ska göra det är att hitta någon fastighet vi vill börja räkna på. Och då har jag gjort så, jag har gått till Objektvision, och det är en hemsida som kanske inte jättemånga vet om, men här så kan man hitta fastigheter som är mycket, mycket större än på till exempel Hemnet. Här lägger de ut dels lokaler, de lägger till och med ut företag och sen som sagt fastigheter och mark på en lite större skala. Men det finns även fastigheter som inte kostar så mycket, men som har flera till exempel lägenheter i sig. Så jag tänkte det är det vi ska kolla idag. Och vi har pratat ganska mycket om det här med att bor man i en stor stad som till exempel Stockholm där jag bor, så behöver man ju faktiskt inte köpa en fastighet just i Stockholm eller vi säger Göteborg eller Malmö, för där är det ofta ganska dyrt. Utan det kan ibland vara ganska bra att titta på orter som ligger runt omkring, som man ändå har ganska nära till själva fastigheten i sig, men man kan få ner priserna ganska mycket. Så det jag har valt nu är att vi ska börja med att titta på Uppsala län. Så då börjar vi med att skriva in Uppsala, och sen väljer vi då att vi vill ha fastigheter, sen väljer vi då att vi vill ha bostäder, och sen klickar vi sök här så ser vi vad vi hittar. För att göra det så enkelt som möjligt så tänker jag, då börjar vi med att sortera på pris lägst till högst. Så kan vi titta, här finns det ju en hel rad olika fastigheter. Och som ni ser här på priserna så finns det många fastigheter som är ganska så billiga om man jämför med till exempel Stockholm. Nu har ju som sagt jag inte jättebra koll på de här områdena, så det här blir en till research man får göra. Men jag gillar att börja så här och se om det kan vara en fastighet som kan vara värd att titta närmare på. Så om vi börjar med den här första till exempel, Bruksvägen 23, den ligger i Tierp. Den har en kostnad på 5,5 miljoner och den är 428 kvadrat. Fortsätter vi kika på den så har den 4 stycken lägenheter i sig på en total area om 240 kvadrat. Och sen har den även en butik på bottenvåningen. Vi kan säga att den har ett taxeringsvärde på 1,381 000 kronor. Och om jag inte är helt ute och cyklar, det som är viktigt med taxeringsvärdet om man ska köpa fastigheten i till exempel en bostad, så är det taxeringsvärdet som lägger grunden till vilken fastighetsskatt man ska betala. Som sagt, lite osäker på det här, så därför ni kolla upp. Den har en driftkostnad på 87 902 kronor per år och hyresintäkter på 441 000 per år. Så, om vi vill börja räkna på den här då går jag till kalkylarket vi har. Och nu har vi gjort det så bra så att nu kommer man kunna lägga in fastigheter och spara dem och sen kunna jämföra mellan två olika fastigheter. Det kommer jag dock inte göra idag, men jag ska visa hur det funkar. Så då ser vi här i kalkylarket. Vi börjar med att gå till fliken lägg in, och sen kan vi döpa den här då till, vi säger att vi döper den till Tierp, säger vi. Och då har vi köpeskilling på 5 550 000 kronor. Ska vi se så att det blir rätt. En till nolla. 550 000 kronor. Och vi vill ha en belåningsgrad på, vi säger, vad ska vi ta då? Vi tar 70%. Vi lägger in 30% i insats på den då. Månadsavgift. Eftersom det här är ett stort hus så kommer ju vi som äger huset inte ha någon månadsavgift per se. På den här fältet här, så då tänker vi månadsavgiften som månadsavgiften på en vanlig lägenhet. Så då lämnar vi den på 0 kronor. Så har vi en underhållskostnad. Det här är alltså vad kommer vi lägga för pengar varje månad på att renovera fastigheten. Och här kan man egentligen, det finns många
vad ska man säga, standardmått som man brukar ta. Man, ett sånt är att till exempel att man tar 1% av fastighetens värde. Och det tycker jag vi kan göra även här. Så tittar vi då på fastighetens värde så är det 5,5 miljoner. Tar vi då 1% på det så är det 55 000 kronor. Och sen måste vi dela det på 12 eftersom det är månadskostnaden vi vill ha in här. Så det blir ungefär 4 500 kronor. Så då skriver vi in det där. Driftkostnader. Här har vi ju då det som är listat här, 87 902 kronor. Och här kan man ju också välja lite. Det finns ju faktiskt så att man kan göra så att man tar kallhyra för fastigheten. Men vi kan prova bara för skojs skull att lägga in den här också. Och tittar vi då igen på driftkostnaden som är 87 902 kronor. Tar vi då, ja, vi säger 88 000 och delar det på 12 så blir det strax över 7 000 kronor i månaden. Så kan vi skriva in det här. 7 000 kronor. Räntan då, nu har ju räntan gått upp ganska mycket så jag tycker vi ska försöka sätta en ganska så hög ränta. Vi kan sätta 3,5% i ränta. Amorteringsgrad, eftersom vi lånar 70% av huskostnaden så kommer vi behöva amortera. Så den kommer vi behöva sätta på 2%. Renoveringskostnad, det här beror också lite på vad som behöver göras på huset. Nu stod det ingenting vad jag kunde se här att man behövde göra någonting på huset, men det förmodligen kommer det vara någonting man ska göra. Så jag tycker vi kan ändå sätta en renoveringskostnad på, vi säger 250 000 då, eftersom det är ändå ett ganska stort hus. Månadshyra, det här är ju då alltså vad vi kommer få in på den här fastigheten. Och då hade vi ju det i den här beskrivningen, att de hade en hyresintäkt på 441 000 kronor per år. Och delar vi det då på 12 så blir det typ 36 750 kronor. Och hyresbeläggning, den kan vi lägga på 100%. För den här har vi med. Om man vill ha en, köpa en fastighet som man kanske vill använda som Airbnb, då kan man lägga in hyresbeläggning här. Vi kanske säger att vi har en uthyrd 80% av tiden. Så det kan man lägga in där. När vi har lagt in de här siffrorna då, så klickar vi då på spara. Och det den här kommer göra då, det är att den här kommer spara den här fastigheten i ett datasheet som vi har här. Och den kan vi sen då hämta för att se de här siffrorna då. Så när vi har lagt in den här då går vi in på översikt. Och sen här då väljer man, nu är det här gamla siffror som jag har. Så här väljer man då den lägenheten man vill kolla, Tierp till exempel. Och sen så kan man även välja en till om man har flera stycken som man vill kolla och jämföra dem mellan varandra. Men det har vi inte nu. Så då kan vi titta på här. Totalkostnad har vi 1,9 miljoner kronor som vi måste lägga in i handpenning. Totalt värde i fastigheten är 5 750 000 och det är ju på grund av att vi la in de här 250 000 som renoveringskostnad. Vi har en årlig kostnad på 349 750 kronor och total kostnad exklusive amorteringen på 272 750. Så att här får man ju tänka lite på om man vill räkna med amorteringen som en kostnad, för egentligen så är ju inte amorteringen en kostnad utan det är ju pengar som du betalar till dig själv. Vi kan se då här, vi har en månadsintäkt på 36 750, vilket blir 441 000 kronor per år, vilket också stämmer med det som stod där. Och vi har en månadsvinst på 7 604 kronor brutto. Så det här är alltså när skatten, det här är alltså innan du har betalat skatt. Så det ska man tänka på i den här, så har vi inte med skatt. Parametrar, alltså hur mycket skatt du behöver betala. Vi håller dock på att jobba på en ny sån här fastighetskalkylmall där vi även kommer ha med skatt och även skatt för bolag så man kan lägga in och räkna ut vad det skulle bli om man köper fastigheten i ett bolag eller om man köper den privat. Tittar vi vidare då så har vi en årsvinst på 91 250 kronor och en årsvinst exklusive amorteringen på 168 250. Så det här är alltså, om vi tar bort då amorteringskostnaden ifrån där så får vi faktiskt in 168 000 kronor varje månaden. Och då har vi alltså en avkastning på 8,86% för den här fastigheten. Vi har även lite grafer här som man kan kolla på. Och då har vi då här, vi kan se stapeln då, skillnaden mellan amortering, exklusiv amortering på avkastningen.
Och sen här kan vi se totala årliga kostnad och årsvinst. Och här är det också så, har man flera fastigheter så läggs de också in i den här, i det här diagrammet, så man kan jämföra dem med varandra. Så det här är ett väldigt enkelt sätt att räkna ut en avkastning på en fastighet som man har hittat. Orsaken till att vi gjorde den här är för att det ska vara så smidigt som möjligt för dig att jämföra flera fastigheter samtidigt. Men också lite som en guide för vilka typer av poster som är viktiga att hålla koll på när man ska räkna ut det här. Vill du ta del av den här fastighetskalkylen så finns den att köpa på vår hemsida som heter chronoguys.se. Och det är också där vi kommer ladda upp alla andra fastighetskalkyler och alla andra grejer som vi kommer ha här på kanalen. Så gå in och kika där. Och jag skulle också starkt rekommendera att gå in och prenumerera på vårt nyhetsbrev, för där kommer vi skicka ut riktigt nice information. Vi har redan dragit igång från den här veckan med att skicka ut till exempel som en recap på vad hände med klockpriserna under 2023. Men också en tips på 5 sätt man kan tjäna pengar på ChatGPT och andra AI-tjänster. Så gå in och prenumerera på den om du inte gör det. Och prenumererar du inte redan på kanalen får du supergärna göra det, för det hjälper oss jättemycket i Google-algoritmen för att komma upp och få visningar. Och gilla gärna videon om du gillar den, så ses vi igen nästa gång.